Shit, vad bra. Kom igen. Ja. Grymt. Kom igen nu. Ja, kom igen. Ja, ja. Ja! Ja! Bra! Bra Fredrik! Shit vad gött! Vilken dag! Sending breeze! Ja! Och sing ding ding! Härligt Fredrik! Shit vad lätt och så! Inga ledsamheter! Jag rensar! Ja, det är väl ingen som kör på den? Ja, det är ingen kul längre! Jag skulle hänga och plåta er här i så fall! Nej, rensar du! Gött!